eller? Det är liksom hela benet kaka. Members only. Members only. Om man ska ha en sportbil vill man ju ha en bra. Man vill ju inte ha en Temu Variant. kammare. Nej, du ska kunna komma ner hit. Och så ska det vara liksom en bar. Vad i helvete? Men det här är liksom min egna liksom, klubblokal. Med bingo på. Inte dåligt, eller? Alltså inte dåligt. Och sen kommer fram folk och bara, det är du! Sveriges dummaste! Det här är världens bästa båt. Nu måste jag ringa till Julia och säga att jag har med mig er. Ja. Katrin kallar det här för kärleksstigen. Men du är så välkommen. Tack! Men gud, nu har vi snart alla nu har vi fruar alla. på plats. Vi umgås liksom inte så som vanliga par. Nej. Vi behöver space från varandra. Nej, men jag är glad att vi har fått det funka, för ett tag så var det verkligen så här. Jag kommer aldrig. Nu kör vi igång del 2 av badrumsskåpet med bingo. Och har ni missat det första otroliga avsnittet så skulle jag rekommendera er att spana in det först. Okej, men det här tycker jag vi tar mer på kliniken. Ja, jag tycker Ska nästan vi åka dit eller? Ja. Nu kör vi! Men jag tror inte han är här. Vi åkte ju då taxi för han åkte ju på sin lilla hoj. Och han var så, ska ni åka kanske med mig här? Vi bara, nej det går ju inte riktigt. Ska vi ringa han på FaceTime? Han kanske har glömt nu att vi är här. Han kan ju ha så åkt och så här kommer på, ADHD-hjärnan kom på så här, men gud jag borde ju åka och fixa den här grejen typ. Och så bara, han glömt att vi skulle fortsätta. Ja, bingo är inte tillgänglig. Synd för oss. Nu är ju vi här på Lejonkliniken. Och här händer det grejer, det ser jag det. Här är en stol som man ska kunna göra, kanske dropp. Kan man få sig ett dropp eller? Jobbar det typ en sjuksköterska här eller jobbar någon här eller? Men är det hans alltså tror du man kan boka tid här? Kan man? Man vet liksom inte med honom. Nej men vi fortsätter försöka nå honom så ser vi. A few moments later. Vad har du gjort då? Nej, men jag handlade Det var- lite mat, men jag ska ut till ön sen. Ja, så jag måste ju just liksom det. tänka så här. Vad sen har jag behöver varit, vi? Vad fan Vad- behöver vi? Nu måste jag bara gå in och städa. Nej, städa igen. Ska du städa nu? Ja, men ge mig en sekund. Du får inte titta in när jag förbereder. Nej. Så du får stå liksom Jag lite står- så. Så att du inte liksom Jag vet vill inte kika, nej. Nej, så att du inte tjuvkikar. För jag vet att du är den där lite tjuvkikiga Ja. person. Eller det är ju ditt jobb. Det är mitt jobb faktiskt. Kika in Så. och se dina brister. Vänta nu lite så kommer jag. Ska bara... Så. Här har jag hört en grej. Ja. Blue water. Det här är en fantastisk produkt. Det här är alltså ett vattenfilter som filtrerar bort allt som är dåligt. Och kranvatten har ju historiskt sett varit något som vi har varit väldigt stolta över i Sverige. Alltså, man tänker ju på Sverige som att vi har så bra vatten. Ja. Ja, men jag tror inte man riktigt kan tänka så i samma utsträckning. Man kan inte liksom leva på gamla meriter. Nej. Det finns ju flera fall där man har hittat allt möjligt skit i vattnet. Ja. Men det här tar då vanligt vatten in i maskinen Ja. och sen filtrerar det om det, Ja, eller? och då får du ett perfekt vatten som är liksom fritt från Och det är det här som hela gör, det här va? systemet. Liksom. Så att den gör de här olika grejerna, Ja. eller? Och jag tycker, Elektrolyter också. ja, jag älskar känslan av Luktar att vanligt. dricka ett vatten som man vet är liksom 100% rent. Jättegott. Men när man vet att det är rent så blir Hur man mycket så här, vatten dricker du på idag? Jag dricker väldigt mycket vatten, men jag dricker ju också, sen jag brukar lägga i lite kreatin till exempel. Vill du ha lite kreatin eller? Absolut. Då köper man en hel sån här maskin. Ja, den där är ju för kontor, men Har du kan ju du- köpa ett filter och ha hemma i bad. Alltså jag ska installera det på studion också. Ja. Så att man har, då sätter man en maskin så filtrerar Som filtrerar. den. Ja. Men du har inte sånt Kreatin. ute i skärgården? Jo, men det har ett annat vattenfilter. man Hälsa kan få i vatten. grunden handlar ju om sömn, att dricka bra vatten, att liksom kosten generellt. Så att sömn, kost och motion i vardagen. Och sen relationer. Det är ju liksom, och det är ju gratis. Ja. Att sova bra är gratis. Och att ta en promenad i skogen är också gratis. Ja. Att umgås med en kompis är gratis, såvida du inte ska sitta på Sturehof och beställa skaldjursplatå. För det kostar pengar. Ja. Vad tar du för tillskott? Kreatin? Du är också en sån duktig drickare.
Jag är väldigt noga med att få i mig animaliska proteiner. Alltså, jag dricker ju såna här Håller du fortfarande? Ja, exakt. Jättebra, både för tjejer och killar. Ja. Man får i sig så mycket näring. Liksom. Du kan göra en egen benbuljong. Men jag har ju så här kollagen. Men i grunden så äter jag ju väldigt mycket animaliskt protein. Alltså jag äter liksom gräsbetande kött, avokado, ägg. Helst kokt ägg, för det är mer näringsrikt än att liksom krossa gulan när man steker i äggröra. Olivolja. Dricker du de shotsen fortfarande? Olivolja? Ja, jag tackar för frågor. Häng med, så ska vi se. Nej, så här då, jag har gjort om det här kontoret. För det här har du haft länge, eller? Det här har jag haft nästan 10 år. Men jag har gjort om det här kontoret nu till det är ett hälsoprojekt kan man säga. Och det är därför SVT Vetenskap har följt med mig. För mig så handlar ju hälsa och longevitet om att ta ett helhet. Alltså du måste liksom må bra i själen, du måste må bra i dina relationer, du måste sova bra, du måste äta rätt. Och sen kan man ju optimera kroppen lite med tryckkammare, rödljus, kryokammare, peptid. Allt det där, det är ju jävligt spännande. Men det ser jag mer som en, vad ska man säga, en extra. Ja. Lite bonus. Var det Katrin som på något sätt fick dig att tänka lite på, eller? Innan alltså, henne så tänkte du inte mycket på... Snälla, jag fick Katrin att tänka på kosten. Va? Nej, men snälla, jag är uppvuxen på en bondgård. Ja, hon är men har så här... du levt så, alltså när du var 25? Ja, men alltså, jag har ju alltid varit hälsosam i grunden. Jag har aldrig käkat smågodis eller halsat i med sprit. Julia säger det, hon har aldrig träffat en sån hälsosam kille som mig. Men när du var 25 stod du och lagade kött och liksom broccoli då? Nej, men jag har ju alltid gjort liksom äggröra, käkat tonfiskburkar och då hade jag ju liksom inte råd att köpa det här fina köttet som jag köper idag. Jag lägger alla mina pengar på det typ. Varför har ni en säng här? Jo, jag ska säga det. Och det är faktiskt jävligt spännande att du frågar. Det här är ju en carpe diem, värsta sängen. Ja. Men det som är intressant, det är den här digitala liksom, produkten. Sonus Lab heter de. En produkt som med det här är det ett vattensystem. Så den har en digital produkt som analyserar din sömn. Och sen kan du temperera din sida. Alltså om du vill ha svalare eller varmare. Kan ni göra mer saker? Nej, den kan ju analysera din sömn. För jag tänker, kommer du ihåg Isabella Adrian? Hon hade ju en sån. Det känns som du är så här mån om din sömn typ. Att du måste... Nej, alltså väldigt. Det är därför jag precis har köpt den här AIDS alltså, som snälla, kommer ta er en titt på den här. För det här är alltså... Berätta nu vad det här är. Det är något man lägger på sängen. Som är typ ett madrassskydd. Men vad det gör är att den håller temperaturen, vilken du vill ha. Vill du ha 20 grader, vill du ha 18 grader? Alltså vad dina preferenser är. Och är det så att du snarkar då vibrerar den lite. Alltså den gör allt. Den är AI-baserad. Jag vill bara säga det. Den ska vara helt sjuk. Den väcker dig när du är rätt sömn och försiktigt med lite fågelkvitter och sånt. Det finns så mycket. Som sagt, jag har precis... den kommer nu. Du kommer och jag kommer sova alltså, som en drottning i natt. Och jag är inte redo att komma skicka tillbaka den. Och då... Hon har någon sleep aid, eller? Ja, det kanske är det. Exakt. Och då ställde den ju in temperatur. Ja, exakt. Men den kunde också vagga dig lite om du började snarka och sådana grejer. Så puttade den ju lite. Exakt. Ja. Så den kunde den spela musik. Ja, exakt. Och den här kan inte just den vaggningsfunktionen. Men däremot... Det som jag tycker är fördelen med den här jämfört med den du beskriver, det är att den här behöver du inte ha något sånt här oskönt abonnemang. Nej. Så här kan man nu när det är så varmt ha kyl, alltså du kan bli svag. Och det är underbart. Alltså du vet när du blir för varm, då sover du dåligt. Ja, liksom. gud, du måste ju vara lite kall. Du måste Vad kostar en sån här grej? Alltså 25-30 tror jag liksom är något slags utförande. Nu ska du få hänga med här. Måste jag fråga, så att du inte har någon metall. Alltså typ metall... Metallknä? Nej, men intimsmycke. Alltså så att du inte har liksom någon sån här Chanel-logga i fiffin. Nej. Tyvärr. Gud vad fint det hade varit. Det vore kul om det kom fram. Men vadå, vart? Alltså jag har ju liksom Ja, men inte i det. Vi ska göra bäckenbottenbehandlingar. Ja. Sätt dig nu. Till exempel om du har spiral, metall. Nej. Vi brukar egentligen ha personal som sköter det. Men, men idag är det jag. special. Ja, det är idag är det Bingo som kör. Ja. Nu ska du få testa. För det här är så jäkla häftigt, både tjejer och killar. När man blir äldre så får man ju ett försvagat bäckenbotten. Och det kan ju resultera i att som kille så man springer upp och kissar på nätterna. Vi män så här, jag måste kissa. Tjejer kan ju kissa på sig, att man är försvagad. Man bara, jag skrattar så mycket. Systrarna Graf gör ju det jämt. Vet, de skrattar och det kissar känns på som sig. alla som har fått många barn. Jo, men det är ju så. De är så, jag kan inte hoppa studsmatta eller jag kan inte skratta. Ja, för då läcker man liksom. Det är väldigt svårt att träna liksom specifikt. Så nu sitter jag på en maskin. Nu sitter du på den här maskinen.
hem. Det här är liksom ett intresse du har. Ja, men det är ju kopplat till hälsa. Ja, men hur ett kom- hälsosamt underliv. Ska folk kunna boka tid här liksom? Nej, egentligen inte. Ja, nej. I första hand är det för mig och jag tänker att jag ska jobba mer liksom, utbilda, Ja, lära människor. lära Liksom. folk, ja. Men är det recover mode? Nej. Alltså nu. Ha! Men gud! Ja. Nu känner du? Vad är det som händer nu då? Ja, nu får du elektromagnetiska impulser så du får Elin, sammandrag. alltså det är stötar som kommer. Ja, i fiffin. Ja, och Ja. runt liksom hela rumpan. Ja, exakt. Och det ska inte vara obehagligt. Nej, det är det inte. Eller men, liksom... Ja, men det är ovant. Man är inte van vid Men det är ju inte ont. Nej, det är ju absolut inte ont. Så att det är Men kan inte man smärtsamt. jämföra det med såna här alltså, grejer nu, du vet man tränar och sätter såna... Ja, och vi kan kombinera här. Det är Ja. det jag brukar göra. Nej, Nu men håller du gud. den så. Nu släpper du vattnet. Ja. Håll den. Ja. Håll den så trycker du den i munnen. Nu kommer du få en riktig kyss här ute. Nej, nu är Jo, jag så rädd. jo. Du är ingen fegis. Nu köttar vi på här. Så nu kommer du känna... Ja, nu. Ja. Nu Elin, nu Ja. tränar mina Ja. magmuskler. Men det som det är att det här är ett sätt att skapa muskelkontakt. Ja. Så att gör du en magövning sen efter du har gjort det, till exempel om du går till gymmet imorgon eller hemma, då kommer du känna att du får mycket bättre muskelkontakt. Nu har jag Får du kontakt. bättre muskelkontakt får du bättre utveckling och utväxling på dina muskler. Det är häftigt. Ja. Du kan testa och sätta den, för det är ganska, du har ju rätt så stor muskel vid låret. Så att om du sätter den så känner du... Ja. Oj, nej, såg du Elin? Ja. Hur mitt ben hoppade. Ser du? Aj, men gud, det här är... Ser du eller? Det är liksom hela benet skakar ju. Det är kul när det händer tycker jag. Det ska liksom inte vara tråkigt. Hjälp, hjälp, hjälp. Wow, Ja, jag kör wow. på 100 nu då. Nej! Du Men klarar gud, det är det. ju redan... Ah! Klarar du det? Ja. Du måste klara det. Elin. Nu. Du är jätteduktig. Tycker du det? Men du fattar att du kommer att ha träningsvärk. I bara Jag den känner muskeln. det! Nej, jag tycker du har varit mega duktig. Jag är så stolt. Fan vad sjukt. Jättebra jobbat. Aj, alltså jag har redan träningsvärk. Ja, jag vet. Men och du vet, det här skulle du ju köra. Det är, På rumpan måste det här vara på rumpan är det skitbra, där man grymt. aldrig... Den är Nej, till alltså och det med skakar formad så här. fortfarande. Ja, jag vet. Tanken är liksom att den här avdelningen ska vara liksom lite... Ja, men här kan jag göra lite event och lite filma innehåll och liksom Ja. ha människor så här. Här ska jag bygga ett kök. Okej. Och sen så ska jag bygga som en lönndörr in här. Va? Såklart. Ja. Och det är för En att... liten lönder igen. Ja, så här ska jag bara släppa ner familj och Ja. vänner och så. Så att Members Ja, members only. Så, Talking about blue skies, talking about sunshine, driving with the top down, feeling free, talking about you and me, talking about smooth sailing on calm seas. så att här är... Kommer du ihåg när jag har testat de här? Det är ju så obehagligt. Har du testat dem? Ja, vi gjorde en... På HVAC, eller? Nej, vi var i USA. Ja. Och gjorde... Men just den här har jag inte testat. Nej. Men vi har testat sådana som vi Man ligger. i. All right, you ready to roll? Ja. Okay, enjoy. Ja, men det här är någonting helt Okej. annat. För den, kommer du ihåg den värstingen? Alltså då fick jag som tryck i öronen så jag trodde jag skulle sprängas. Ja, men det går inte att jämföra. Det här är ju en premiumupplevelse. Det är klart att trycket... Här sitter man och... Jo men får man inte... Ja exakt. Ja verkligen. Vad sa Varför du? gjorde vi en serie i USA för? Vi skulle ha åkt hit. Men ni skulle Men jag har verkligen gjort ha både tid. sån, Okej, kryo ja, och rödljus eller? Ja, det här är ju, om man säger, en premiumprodukt. Och den kan ju då gå ner till 2,5 eller 2,4 bar. Okej. Så det är ju då liksom en medicinsk behandling, Ja. så som man gör på sjukhus när man behandlar människor med tryckhammare. Såg inte Michael Utmaningen. Jackson i en sån? Det finns ju bilder på honom när han ligger i någon så här, va? Och jag tror att det är en variant av en Jag såg syskammare. Paris Hilton ha den hemma. Ja. En rosa. Ja, exakt. Och Justin Bieber också. Ja. Så det känns ju som... Det är alltså, en det är en sån grej USA. som börjar... Ja, och vi har ju samma som han Brian Johnson. Han har ju också den här liksom, Men har du modellen. samma som han? Alltså vill du också leva forever? Absolut inte. Alltså han har ju tappat bort sig lite längs vägen. För han har ju inte... Det är väl först nu han har förstått sambandet mellan att vara ensam och vara i ett sammanhang med människor och familj och umgänge. Så nu har han ju skaffat... Jag tror att
Han har väl fattat att Skaffa man måste ha en flickvän och börja umgås med människor. För att den här idén om, det är ju det som jag tror blir en tankevurpa. Människor tror så här, att stå ensam, stressad liksom, och träna på ett gym för att få en perfekt kropp som ser bra ut i spegeln. Det är inte hälsa eller longevity. Det kan till och med vara skadligt för cellerna. All form av stress. Så att om man vill tänka så här, hur blir jag hälsosam? Sluta stressa så mycket. Stress är den enskilt värsta liksom, komponenten eller när det kommer till dålig hälsa. Man har verkligen sett nu liksom, i all forskning hur cellerna påverkas negativt av stress. Dålig sömn, den här idén om att man ska sova lite. Alltså det är det jag jobbar med, för jag har ju sån jävla energi. Ja, exakt. Så jag behöver ju knappt någon sömn. Nej, Du vad gör du då? Ja, men det är ju det jag måste liksom... Ja, det är det jag ändra håller. dig. Ja, jag måste ju ändra mig. Vi går in och sätter oss. Vi Ja, behöver det. inte... Då sitter du här 90 minuter, säger Ja, exakt. Och det är det som är. Det är ju så nej, lång men det är ju det tid, som är eller? den stora utmaningen. Det är ju en premiumupplevelse att sitta i en schysst... Många av de här, du vet... Jag tycker det är så obehagligt att man lägger sig i dem. Ja, men Du det vet sådana. fattar Alltså jag. man kryper in. Ja, men det är ju bara... Alltså det är ju som med en bil. Om man ska ha en sportbil vill man ju ha en bra. Man vill ju inte ha en Temu liksom, Variant. kammare. Nej, jag vet. Så tar du den över så... Vad andas vi nu? Syre. 100% rent syre. Men man kan ju inte göra det hela tiden för då kan man ju bli syres. Alltså det gör man ju Vad under... gammalt då? Du kan ju få syresförgiftning. Alltså typ om du liksom... Det är därför den har ett speciellt... Så här Program, kan man ju ställa in liksom. protokoll. Just det. Ja. Och då sitter du här. Ja. Och vad gör du då? På paddan här? Ja, jag kan ju Kolla på kolla film. mail eller kolla paddan eller... Du vet. Sånt trevligt. Det är supertrevligt. Vad kostar liksom den här maskinen? Som en dyr sportbil. Det är så pass. Ja, men jag tycker ju... Alltså nu har ju inte jag någon sportbil. Jag har haft sportbil. Ja. Men jag investerar ju hellre i en tryckkammare än en dyr sportbil. För att det är ju att investera i sin egen hälsa. Ja. Det är Men okej, vad kul. Men du är inte klar med de här testerna än. Du har ett tag kvar. Ja, Då för kommer att- du se vad det här ja, har gett. exakt. Liksom. För det tar ju ytterligare några månader innan jag får ut liksom värdet av allting. Va? Så att man får ju ha lite så att säga tålamod. Men jag kan ju konstatera redan nu att kombinationen, jag gillar den här idén om att det skapas nya stamceller i tryckkammaren och att den har lite föryngrande effekt. Och sen så kickar du igång kroppen och resetar i kryokammaren och så laddar du cellerna i rödljuset. Ja. Så den kombinationen. Alltså jag tror att det här är by far det mest effektiva för Absolut. att trigga din egen liksom, kollagenproduktion och skapa absolut bäst förutsättningar. Så att det är ju därför de här amerikanska stjärnorna, det är ju inte nödvändigtvis för att de vill leva länge utan de vill ha den bästa hyn. Det är ju det alla liksom, så här, hur får man bra hy liksom. Men du har säkert också testat peptider. Jag testar allt. För det har vi ju typ inte alls här. För Och jag har tillgång till alla peptider via en klinik i Zürich. Så jag har ju varit där med SVT och filmat. När Just det. Så att nu testar jag framför allt peptider mot ADHD som man ger i Ryssland. Alltså C-max och C-lank. C-maxen upplever jag ger mig bättre fokus så att jag får lättare att fokusera och den förstärker upp liksom allt det här. Så du som ska inte snurrar behöva runt i medicin hjärnan. då typ eller? Ja, men nu har jag slutat medicin. Ja, du har det. Till förmån för de här peptiderna. Och jag har gjort det nu i 2-3 månader och skillnaden är fantastisk. Och det är inte bara jag som upplever skillnaden utan Julia, min flickvän, hon tycker att jag är som en annan person. Har du pratat med Bingo? Känns han okej eller? Nej, men jag hörde att han var väldigt arg i båten. Det är ju knark. Ja. Och det är så jävla sjukt att tänka att USA och Sverige är de 2 länderna i världen som skriver ut mest knark till människor. Har du Sverige. några andra peptider så som du har testat som du... Ja, BCP, den här 157 som är Wolverine som liksom är läkande. Reta som är, kan man kalla det för 3:e generationens Ozempic. Först kommer Ozempic, sen Monjaro och sen kommer den här Reta som den kallas för. Ja, den är helt otrolig. Alltså den gör ju att du får lite bukt på det här liksom glupskheten. Ja. Men den är också antiinflammatorisk för liksom magen och den har så mycket fördelar. Undrar om det var den, kommer du ihåg när vi var hemma hos Det är den alla vill ha. Kan jag säga. Natasha? Nej, och sen så gör jag någonting som heter MIC. Har du hört om det? Nej. Så MIC gör jag en gång i veckan, men du börjar också få så här ärrvävnad lite för att de sticker i rumpan.
Men där måste du alltså man kan ju sticka på många ställen. Jag vet, men jag vet inte varför. Jag har typ en liten bur. De sticker alltid på samma typ. Det är för att typ kontrollera din vikt. Va? Alltså typ som såna, vad heter det? Den tar bort bloating och den... Vad heter de? GLP? Ja, vi heter Nej, det är inte lika starkt. Men hon sa det är som Ozempic, men det är inte det är ett helt annat. Exakt. Alltså Ozempic blev ju stort och var ju först, men det finns ju massa dåliga saker med Ozempic, för den har ju också liksom Ozempic-kropparna är ju en kombination av att man slarvar med kosten i övrigt, med träning och med protein. De blir så insjunkna. Ja, fruktansvärt liksom. Retan är ju mycket mer, den är ju snällare i det avseendet, men den går ju inte på liksom muskulärt eller liksom, den är ju nu under godkännande, alltså den ligger väl i något sånt där FDA-beslut. Men den finns ju tillgänglig. För det är ju det som är grejen med peptider. Det är ju, ofta är det ju ämnen som redan finns i kroppen. Alltså som signalsubstanser. Kroppens egna. Men det är ganska oskyldiga preparat. Sen blir det ju läkemedelsklassat i samma sekund som du lägger en injektion. Ja. För börjar du injicera någonting så är det ju per definition ett läkemedel. Oavsett vad som är i sprutan. Den här hyllan då? Ja. Här är tanken att det ska vara lite... lite lektyr. Här kan du få min bok. Ja, jag såg här när jag tittade. Ska jag läsa? Ja, men här är inget du trycker på här. Nej, det har jag inte kommit till. Här öppnar man. Du frågade ju tidigare om jag... dricker alkohol? Ja. Nej, du dricker oliv... Jag dricker olivolja. Ja. Men drack du shots här för... Så här, jag är inte anti-alkohol. Eller jag är ingen nykterist. Jag älskar alkohol. Jag älskar att dricka rött vin till maten, till en bra köttbit. Jag älskar att dricka bärs i solen. Jag kan ta tequila shots liksom när jag är med min dotter och vi är på festhumör och allting. Va? Yeah. Men jag är ju smärtsamt medveten om alkoholets dåliga inverkan. Jag hittade från jag kan visa dig det, för jag tycker det säger rätt mycket om alkohol. Om du tittar på det, inte bara på en specifik sak, utan att du tittar på hur det påverkar relationer, skador, kriminalitet, samhället, familjerelationer, konstellationer, våld, alltså jada. Om du tar och tittar på alla de olika parametrarna, då kan man konstatera att den drogen som är bäst och har minst negativ inverkan på kropp, hälsa, det är mushrooms. Och sen så kan du ju gå här till heroin och crack. När man ser det så här. Men det här menar man då att orsakerna till de här grejerna är oftast alkohol. Ja, exakt. Om man staplar allting som är negativt, hur det påverkar relationer negativt, hur det påverkar samhälle, kriminalitet, hälsan. När jag såg den här, jag bara, men jag måste ju dra ner på alkohol. Och då är inte jag en person som har druckit mycket. Men kommer jag till Spanien och solen skiner, då tar jag bärs. Eller så tar jag 2, och så tar jag 3. Alltså jag är inte nykterist, men jag dricker ju minimalt. Här är alltså producerad kanske 1000 ex från en olivgård i Italien. Och det är lite sting i den här rackaren. Så nu ska du få. Och olivolja är ju ett av de absolut bästa sakerna. Jag tar ju en sån här shot en om dagen. Och hur mycket, finns det något hur mycket man måste ta eller? Nej men alltså du kan ju ta en matsked eller liksom 2 matskedar. Jag har ju haft en kille här som heter Thomas som kallas för olivoljenörden på Instagram. Han kan allt. Han är som en sommelier fast med olivolja. Det jag har fått lära mig, det är att du ska försöka syresätta, så att du ska ju inte svälja den direkt, utan du ska ju liksom pressa upp den i gommen. Sen, så det blir lite extra jobbigt. Ja, exakt. Och då tycker du att det är jobbigt med olivolja eller? Kanske, jag vet inte. Jag har aldrig shottat det. Nej, du har aldrig shottat det? Nej, men det är häftigt. Så att, försök nu och bara känna. Jag tänker att det ska kännas så oljigt. Gräsiga smaken liksom. Ja, det sticker till. Det var lite sting där. Exakt! Och nu trycker vi på den här knappen här. Ja. Sen har jag gjort för att du ska kunna komma ner hit och så ska det vara liksom en bar. Så att konceptet är liksom att du ska kunna komma ner hit och så ska det vara liksom en bar där du kan utmana dig själv att försöka ha roligt utan alkohol. För att den stora utmaningen för alla är hur vi ska kunna socialisera utan att alkoholisera. Det är inte helt lätt. Nej. Alkohol och sötsuget liksom är
alltså om man säger sötsaker, när vi firar, när en unge fyller år, ja men då är det tårta och kakor. Så här, va? Här kan du få lite, det här är ett svenskt märke, Oddbird, Trevligt. som är fantastiskt. Och det är då ett alkoholfritt bubbel. Så. Ja, skål. Den här är faktiskt bra tycker jag. Så kan du kolla i garderoben där. Ta med dig glaset. Ja, men vänta. Ingen Ja, kvar. det får du. Här får man få. Ja, men jag Nej, Elin. Det här är ett nytt Ja, nu rum. hoppar du in i... Det Alltså, här här är är- för sjukt. Vad i helvete? Men det här är liksom, jag kallar det här för Black Room. Så det här är väl min egna liksom, klubblokal. Så att här hänger vi. Så här brukar jag ha DJ som lirar. Det är så jävla liksom. sjukt. Ja, DJ-boss. Jag hade, ett event här och då, vi möttes upp 4:00, tog en löptur vid Karlaplan. Och sen så kom vi till kontoret eller kliniken då och så fick alla testa så här intravenösa vitaminbehandlingar och testa lite grejer och så tryckkammare och så flyttade vi ner hit. 18:30 släppte jag in alla här och då hade jag en DJ som stod och köttade i 15 minuter. 6:45 var vi klara och då stod folk och dansade helt galet. 7 gick folk hem och kunde käka. Svinskönt. Och kunde äta middag liksom. Ja, men då kunde man gå hem och sitter du här käka. inne och jobbar lite? Eller? Ja, här har jag ju mitt lilla Du har så många. Känns inte det här som alla killars dröm? Jo. Alltså ha en sån man cave Ja, det här verkligen, är på en man cave. riktigt. Ja, så här är liksom kontoret kan man väl säga i viss mån då. Vad jobbar du med som mest just Alltså, nu? nu är det nästan bara fokus på hälsa och longevity. För jag tänker att jag kan inte hålla på med så mycket annat. grejer. Här är liksom, här, du vet om man tittar i den här. Alltså, du vet i början Har av du min karriär. gjort det här själv eller har någon gjort det här Ja, åt det, dig? det gjorde jag, eller det var väl någon assistent som gjorde det. Ja. Det var ju på den tiden när det fortfarande var, alltså när man tyckte att det var kul. Nej men den här är ju för sig jävligt rolig. Tänk Vad är att du det här? sitter hemma och bara slår upp tidningen. Alla har fått bingo. Vad menar de? Att du har liksom på något sätt... Men jag vet inte vad de menar. Du förklarar. Men man börjar här och sen så ska man liksom... Och så kommer här det är till Novas olika. mamma. Och så ska man liksom... Och så kan man här utgå är från olika... Där har vi ju... Elena. Ja. Och sen hade hon ihop det där. Så, du vet, så hade hon ihop med... men då har de ju fattar. glömt. Och då Då är ju visste den- inte de att jag också hade ihop det med dig. Alltså det är några linjer som... Men alla de här vägarna leder till dig. Ja, det är kul. Eller? Så jävla roligt. Ja, jag garvade så mycket. Jag tyckte det var Och så... här ja. Men det här är så roligt. Persbrandt stämmer Bingo Rimér. till Vem är halva- den kändaste personen du har i din telefon? ja. Som du har numret till? Nej men det är nog, om han har kvar det numret så är det väl Richard Branson tänker jag. Det känns som du har Ja, jag har många nummer. Jag har många nummer. Sitter du någon gång och tittar där och bara... Ja, alltså jag kan ibland titta i mitt eget flöde och tänka så här, fan vad mycket grejer jag gör. Alltså det är fan helt sjukt. Utvikningskungen. Ja. Bilderna som inte går att radera. Avklätt. Alltså, jag tänker ändå vad sjukt det är att man tycker, alltså typ här då, dokusåpakändisar viker ut sig. ut Och sen när man ser bilderna, man bara, alltså en vanlig dag på Instagram. En Idag. helt vanlig. Det kan inte vara den. Det där utviket. Ja, det är där utvik. Ja, de fotade väl lite mycket bröst liksom. Men... Finns det liksom kvar något av det här idag? Alltså... Nej. För att Eller hur? allting Inget sånt. tvärdog ju med internet. Alltså Onlyfans har ju blivit en sån här mötesplats för den här typen av lite, vad ska man säga, light-porr eller vad man ska säga. Så att jag säger, om förr i tiden så vek väl liksom Pau vek väl ut sig i en sån här killtidning. Nu kan hon ju vika ut sig på Onlyfans. Ja, gud ja. Tänk dig bilderna du har tagit. Alltså så jävla... Jävla mycket bilder. Det är så mycket bilder, Katrin. Ken. Det var roligt när Ken kom till min studio. Så frågade han så här, han frågade efter toapapper. Så här. Och jag bara, längst ner i korridoren, jag stod och riggade så här. Och han bara lommade iväg, så kom han tillbaka. Mannen, jag hittar inte. Och jag bara, men gud, vilken jävla tröttmössa liksom. Ja, det bara, är ett ser helt han inte? skåp. Ja. Så gick jag ner, öppnade skåp och så här proppfullt med toapapper. Han bara, ja men mannen, rullpapper, alltså rissla. Han skulle röka en roll.
Har du vet och jag bara, toapapper? Ja. Det är Här ett är hela helt skåp skåpet med fullt. toapapper, Ja, fy ser fan. du inte Ja. det? Ska vi springa upp och så drar vi till båten? Och sen drar vi. Ja. Då står jag här och väntar. Nu ska vi liksom ut i skärgården. Vi ska äta någonting. Han sa också, men i ditt program så brukar vi väl följa folk i flera dagar? Jag bara, va? Nej. Eller vad menar du? 3 timmar brukar Ja, vi ha. Nu är vi uppe i, vad är vi? Elin, vi är uppe i snart 6 timmar. Där kommer han. Med bingo på. Fy fan vad roligt. Inte dåligt, eller? Alltså inte dåligt. Vad har det kostat att få sin egen reggplåt? Nej men det är inte så, 10 lax typ. Ja, ändå kingbil. Så... Men är det här din bilbil eller? Ja, den här bilen har jag fått av min pappa. Nej. Jo, så att när jag säger till dig att jag inte har lagt pengar på en sportbil, Ja. då är det den här bilen jag har lagt pengar på. Den var helt ny när han köpte den. Sista året den tillverkades i fabrik i Tyskland. Så att den... Det är så jävla king. Ja. Men du har haft sportbilar också? Eller Ja, liksom, jag har haft Porsche och allt det där. Men jag är inte ute efter uppmärksamhet, men jag älskar att sprida glädje. Om jag har en bil som gör att folk blir glada, hej! Hej! Då är det kul. Ja, så vinkar du lite. Ja, jag vinkar alltid. Skulle du Alltså. säga att kids nu för tiden vet vem du är? Ja, jag tror faktiskt det. Men det beror på också lite vilket sammanhang jag hamnar i. Alltså, som till exempel nu förra året när jag var med TV4 på det här Sveriges dummaste. Ja. Ja, då fick jag ju massa nya fans som tyckte det var jättekul. Jag började jobba på TV4 och gjorde bara program 97. Ja. Som allt annat. Som allt annat. Allting började 97. Julia brukar alltid håna mig, eller hon tycker det är så roligt. Ja men låt mig gissa. 97. Alltså fort jag ska Är det berätta om alltid det du historia. säger? Ja, hon bara, låt mig gissa på 90-talet. Alltså 97 var ditt Ja, 96, år, ja så men att 97 säga. var... Då, ja det var det, Ja. 97. Tänkte att jag varit i mediebranschen då i över 30 år. Ja. Och sen kommer fram folk och bara, det är ju du! Sveriges dummaste! Alltså, i 30 år har man Vann liksom... du den? Så, vad sa du? Vann du Sveriges dummaste? Nej, det gjorde ju Samir. Ja, just Och det. jag har inte Just sagt det. det till Samir, men när de frågade mig, då Ja. tänkte jag så här, åh gud, ska jag våga? Alltså Ja. tänk om jag liksom... Om du blir du, ja. Men så tänkte jag så här, men de har säkert tagit in Samir Badrans eller någon sån. Och jag älskar ju Samir, vi är ju kompisar. Och sen när jag kom till inspelningen, jag bara, tja Samir! Då visste du, Då visste jag kommer inte vinna. Jag kommer inte vinna det här. Där ligger båten. Ja, där. Du har fått också bästa jävla Ja. platsen. Sveriges finaste och dyraste båtplats. Eller kanske inte så dyrt egentligen, mer jävligt svårt att få. Ja, det är det. Man måste Eller hur? vara medlem. Liksom. Ja, man måste ju ha varit Man får det ju länge. vänta länge. Och... Ja. Just det. Ja, men det är mest för tv. Ja, jag vet. Det var bra av dig. Ja, men jag vill se bra ut i tv. Ja. Det var väl det vi pratade om. Man har en... När tv kommer, då åker flytvästen fram. Då åker flytvästen. Men inte på dig. Nej, jag är samma. Det är Och precis mot det. Jag åt Men det är ändå fine att pendla med båt eller? Alltså det för det är 20-25 minuter. Ja, exakt. Vad fan, ibland så sitter jag i trafiken från, Ja, gud, från ja. söder till... Så det är ju ingen trafik Nej. med båt. Det är ju det som är så och det är jävla så skönt. mysigt. Det är jättemysigt. Det är så skönt. Det är ju livskvalitet. Ja. Jag älskar att åka båt. Jag är ju uppvuxen... Ja, är du det? Har du Ja, alltid i en kunnat- liten... Ja, alltså jag är uppvuxen i Karlshamn i Blekinge. Bodde där på den där gården. Och du vet, jag började ju segla optimistjolle innan jag ens kunde gå. Min pappa var ju helt besatt av segling och båtliv. Så du har alltid Han lärt sålde dig? båda. Ja, ja. Hade du alltid en Båtkille. Stockholmsdröm? Eller liksom en storstadsdröm när du bodde där? Ja, hade jag det egentligen? Men det var väl i takt med att jag blev äldre och tonåring och jag insåg, alltså när man hamnade i det här, som vi sa förut, fucking Åmål. Ja. Du vet att det kändes som att det fanns begränsningar i liksom den här småstaden. Förstår du? Då började man ju drömma sig bort. Här var min kompis Björne. Jaha, Det är häftigt. Alltså. väldigt Ja, häftigt. nu måste Fan, vad jag kul. ringa till Julia och säga att jag har med mig er Ja, det- ifall hon liksom... Står naken när Ja, vi men, kommer. ja, eller i alla fall om hon vill ta lite läppglans eller Ja. någonting. Jag har inte Oj, glömt vad att hände säga här? Det.
Ja, det är ett sånt event. Kanna på, kanna på, kanna på, kanna på. Älskling, du är jättesnygg. Kolla vad snygg. Oj, vad snygg. Ja. Oj. Han sa jag måste ringa henne om hon vill ta lite läppglans. Ja, men man vet aldrig. Så att du har alltid sagt att jag ska förvarna. Ja, men det är bra då. Ja, det är proffsigt. Och vet du vad hon sa här? Men hon var så gullig. Hon bara, jag vill också ha en sån där rolig kille som Julia. Hon bara, Det sa jag inte. nej, såhär lyllos. Julia sa. Vad var det för lyckans ost? Eller vad var det? Lyllos då. Gravity is pulling me in. 'Cause the world won't stop spinning, spinning around. Nej, det kommer aldrig gå, Lingo. Ja, men då gör vi så här då. Alltså, det är helt omöjligt. Vi backar så tar vi den så. Nu. Ja! Vi är på. Tjammaja! Okej, men vart är vi nu? Vems Ja, hus? så här. Det här huset köpte jag och Katrin när Ringo kom. Och så hade vi det ihop. Och sen när vi gick skilda vägar, då köpte jag grannens hus. Är Och det så här tog Katrin? hon det här huset. Ja, det är så nära ni bor ju. Katrin kallar det här för kärleksstigen. Ja. Nej, Mysigt. Det är inte. Det är länken mellan våra Ja. liv. Men det är väl trevligt? Alltså barnen lever ju i en jävla idyll. Ja, det är ju underbart. Hej! Alltså här kommer vi att våld. Men du är så välkommen. Tack! Alltså vad trevligt. Snygg. Men sluta. Jag älskar dig. Det är så mysigt att komma hem till dig. Är du lika hyper som han är? Nej, det är jag faktiskt inte. Men du sa att ni var lika, att ni hade exakt samma... Nej, men vi har samma medicinering har vi ju kört. Alltså med Elvanse och Atentin. Men jag tror att han ska ha mer den lugnande varianten. Ja. Jag behöver en spark i baken. Ja, jag fattar. Du är lite mer, kan bli lite low. Nej, verkligen. det blir inte han, nej. Vad har du gjort då? Är du helt slut? Vad har vi gjort? Var började vi? På studion. Ja, Bondgatan ju. Gått igenom hela studion. Hur lång tid tog min rutin? 3 minuter exakt. Sen så tvättar jag ansiktet så här. Och det är då du är som ett djur, ja. Ja, och då, ja. Så. Julia, 3 minutes. Det är bra. Han sa att det var du som hade hjälpt honom. Eller du var ju med i butiken. Ja, Ja. var jag. Men sen så igår, så från ingenstans, så bara... Du, de här padsen, ska man ta dem innan eller efter man har tvättat ansiktet? Ja, men jag Vet du kommer aldrig ihåg de här ordning. padsen jag har? Jag bara... Han sa idag också med serumet. Ska man ta det här innan eller Ja, men vad är efter? det jag ordning? Kul att du frågar det, från, så här, för jag tänkte inte på att du skulle komma. Nej, men det är ju efter, du ska tvätta först och sen tar du pads. Ja, Han exakt. var okej, och sen så idag då, bara, nej men att han skulle filma det här med dig. Det var så kul att det var därför han stod och funderade. Ja, han hade ju packat med sig. Packa med sig Det lite. där är ju hans rutin. Ja. Det är min rutin. Men han sa också att du ofta tycker han är äcklig och inte vill lägga nära för att han inte har någon kräm. Och han är Han så. berättade någon hovsalva eller? Hovsalvan, vad är Ja, det? alltså han hade någon Nej, såklart. hovsalva som man har till hästar Hästar. liksom. Det var början då av vår relation. Nej. Men alltså, hur länge har ni varit tillsammans nu? Alltså vi brukar säga att det är sen 2020. 6 år. Ja. Det är ju en intensiv familj. Ja, det är det. Ja. Verkligen. Och du har bara anpassat dig in här. Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. Först försökte jag ju det. Ja. Men det går ju inte. Nej. Liksom. Sen så har jag ju en familj som jag älskar att vara med också. Vi har bara hittat ett himla bra sätt till slut nu. Där jag inte alltså vi umgås liksom inte så som vanliga par. Tror jag. Att vi behöver space från varandra. Jag har ju en lägenhet i Lerum. Där hela min familj är och släkt. Och Där kommer alla, du liksom. ifrån. Jag åker dit ganska ofta. Ja, och så bara andas du ut. Ja, och sen så har vi varsin studio bredvid varandra i stan. Men jag är glad att vi har fått det funka, för ett tag så var det verkligen så här. Det här kommer aldrig gå. Vi pratade ju om det för att han sa att ni gärna ville skaffa barn. Ja. Och då
att du också skulle bo utomlands. Jag var så, men hur ska det gå? Ska hon ha barnen då? Ja. Alltså, men det löser sig, inga problem. Det där blir så bra. Ja, men då har jag testat med hund liksom. Ja. Det är så det kommer vara med barn också. Att jag har största ansvaret. Ja. Alltså för han har ju en dotter som är 23 nu. Ja. Och då har det ju varit så att Erika har ju tagit hand om Nova och Bingo har varit den här roliga Ja. skojlekpappan liksom, som han är jättebra på att vara. Medan Katrin typ mer har hela tiden försökt att han ska liksom ha lika mycket ansvar. Då blir man ju bara arg Ja, om exakt. man har de förväntningarna. Men det är fantastiskt att få ha han som en rolig lekpappa. För han gör ju jättemycket för barnen. Liksom. Men du måste ju ändå ha haft funderingen, är det värt att ha det livet eller träffa någon annan som du kan vara med hela tiden? Ja, men vill Den ha ett funder- vanligt liv. Ja, exakt. Men pappa, när vi diskuterade, han bara, men du är ju inte heller så himla lätt att vara med. Du bara, nej det är sant. Nej, men jag är också ganska alltså, jag är inte heller normal. Nej, så en normal kille kanske hade tyckt att du var lite jobbig att leva med då, eller? Ja, och jag hade nog tyckt att jag hade nog känt mig väldigt kvävd av en vanlig kille som så här vill göra allt hela tiden. Alltså jag kan säga om så här 10 år, nu vill jag flytta till Indien. Ja. Och då skulle han bara, ja men absolut. Vi löser det. Ja, vi löser Ja. det. Jag kommer hälsa på. Ja. Hej, hur mår du? Nej men Emily är här i badrumsskåpet, för Bingo är med i det idag. Okej, så de håller på att spela in eller? Ja, hon är här nu faktiskt. Hon hör dig. Säg inget opassande, please. Men Bingo är väntar sina byxor. Jag skulle verkligen inte säga något opassande om Emily. Men Skulle jag tänkte bara, har du pratat med Bingo? Känns han okej eller? Nej men jag hörde att han var väldigt arg i båten. Nej, alltså Men nu kommer han. kommer. Okej. Jag är tillsammans med den här människan. Hej då! Toodiloo! Vi hörs sen. Det är verkligen familjen annorlunda här. Ja, det är Det är ju det. det. Är det. Var det så här Det är eran på serie, riktigt. va? Ja, men då var jag och Bingo inne i en väldigt dålig period. Alltså nu bråkar ju inte vi längre. Nej. För att vi har gått vi har gått alla kurser man kan gå typ. Spännande. Och Men du, varför inte? Tänk Nej. vad tråkigt att leva någon det var mellanmjölksliv. mycket bättre. Ja, det har men det. det var ju länge sedan nu så det kanske är dags för en liten uppfräschning i... Tror det är en grej som, jag tänker i alla fall som jag tror om Bingo. Det är att alla tänker att han är så god och glad hela tiden. Ja. Man ser ju inte riktigt. Nej, Men det är klart man kanske men inte gör. alla i hans närhet eller som har jobbat med honom har ju sett att han kan bli väldigt arg. Och att det kan vara ganska jobbigt liksom. Så jag tar ju typ bara del av den goda och glada sidan också. Han är fantastisk när han är på sitt bästa. Liksom. Ja. Och jag tror att alla som är tillsammans med någon och bor ihop med någon känner ibland såhär, åh gud nu skulle jag bara velat vara mitt värsta jag själv. Alltså såhär när man bara Ja. mår skit. Sen så vill man ju kunna må skit framför sin partner också och det kan jag verkligen göra, men typ att bara få, alltså jag klarar mig ju väldigt bra själv egentligen i mitt liv. Ja. Och det gör han också, men när vi ses så ska det liksom vara att det gör livet bättre. Annars är det inte bra. Ja, nej, det är verkligen att ta det bästa av honom liksom. Och det är typ, alltså alternativet är ju att göra slut. Och det har vi verkligen, vi har ju gått igenom alla de där faserna. Ja. Men gud vad vi har lärt oss att hantera varandra, verkligen. Alltså det har vi. Och ändå märkt att så, ni vill vara med varandra. Ja, och jag och Katrin har ju lärt oss att, alltså ett tag så var det som att hon visste ju inte hur mycket jag stöttade Bingo i det han gör. Att hon är så här, gud låter Julia göra honom vara så här slarvig eller vet. Men nu har ju hon också fattat att sättet för mig att hantera honom är ju bara att inte vara så engagerad i hans liv och vad han gör. Utan bara Låta han köra på lite. Ja men faktiskt. Man kan inte ändra en annan människa. Jag köpte den här grillen. Alltså, Oberoende Nordica. ja, Det är du. i slutändan så vill man ju bara grilla. Jag föredrar egentligen, alltså nu har jag 3 olika grillar. Jag har en där man kan elda, en gasol och sen så den här elgrillen. Oj. Oj. Nej, den går ju sönder. Där kommer inte Vänta, gå vi bra. måste... Fuck. Vänta. Ja, håll i den där. Nej, men den kan absolut inte stå här. Du kan Ja. komma här till oss, Ja. Elin. Ehm, Jag undrar vad du gör här. Ja, alltså Håller du på när att kolla? vi på vår förlovningsfest för typ 3 år sedan så önskade vi oss bara vin. Och det var typ kul. 250 pers här. Ja. Alltså det börjar verkligen ta slut nu. Så nu är det de här flaskorna kvar så man bara, är det rött eller Ja, vitt? är det rött eller vitt? Det där känns ju väldigt rött. Nu frågar ChatGPT. Är du bortskämd med bra mat nu då? Det känns som han Ja, han håller är på mycket med. extremt,
Och så köttet. kompletterar jag upp det med kladdkaka. Alltså det här Fy är världens fan, vad godaste gott. Ni måste få smaka på Jag det. måste smaka. Vet du hur mycket jag älskar kladdkaka? Det här är den godaste Ja, kladdkakan. äter han kladdkaka? Vill ha. För han äter ju inga sötsaker sen. Har den god? Jättegod. Jag bara, Och jag älskar när det är så tunn. ja, Alltså inte en sån. så här. Du får väl visa oss kylen istället då, nu när han försvann. Aha. Ja, den är väldigt äcklig. Vad är det här som han dricker? Ja, det här är jättedyr. Kefir. Jag tror den kostar 150. Alltså, det är så här sjukt pris. Och den går han och dricker bara. Ja, han är väldigt nyttig. Och jag och Rambo är ju de som inte är så. Gillar du också kladdkakan? Ringo är ju likadan. Alltså, jag lagar ju mat till Maja. Gör du det? Ja. Är det någon fisk och grejer där eller? Sen har jag... Gud, det är så konstigt. Men lagar du mycket mat? Nej, det gör jag inte. Väldigt lite. Alltså jag gör ju mina matlådor. Vill du se mer? Det finns här. Köper vi mycket. Ja, det här såg jag i Röror. påsen, det såg så gott ut. Den där kefiren som du dricker. Ja. Julia sa att den kostar 100 kronor. Ja, de är dyra. Varför kefir? Är inte det någon slags yoghurt typ eller? Men det är bra för... Det är väldigt mycket bakterier. Ja. Hur du än vrider och vänder på din ekvation beträffande hälsa så kan du, om du inte har en fungerande tunntarm, om du inte tar hand om dina tarmar, då begränsar det upptagningsförmågan. Så att människor tror att de kan vara, alltså de kanske tror att de äter väldigt hälsosamt, men så har de en icke-fungerande tunntarm. Jag hade ju problem med parasiter också i magen. Vi får i oss så mycket liksom skit och det räcker att du åker med familjen till Mallorca eller någonting och så är du ute och badar och livet leker och så åker du förbi en yacht och bara tömmer sin tank. Ja, och, bajsvattnet. det är inte att du behöver dricka det vattnet. Nej. Det är liksom en mikrodroppe. Sen är den där liksom... Är det fullt Hallat. ös i? Ja. Fullt ös i magen. Oh! Helvete vad tryck det var. Säg Gud, att jag jag fick trodde- det på film. Ja. Ja, det är klart det är. Jag var inte beredd på det. Hur lite dricker Bingo? Dricker han så lite som han säger? Ja, han gör faktiskt det. Och det. I början tyckte jag det var tråkigt, men jag tycker typ att det är skönt. Ja, men tack! De är rena, men... Det är Ja, så- det, vet ni, det är kalk i landets vatten. Skål! Skål. Skål! Bingo, vad fan heter det? Ja. God va? Jättebra. Eller hur? Ja. Jag tar gärna ett halvt glas också. Jaså du? Nej men det är så trevligt. Jaså du! Undrar om den här kommer funka. Det såg lite trevligt ut, eller hur? Ja, det är så väldigt trevligt. Nej, men jag är alltså absolut inte emot alkohol. Jag vet bara att om du dricker för mycket alkohol så är det dåligt. Ja. Men varför dricker vi inte champagneglas här? Nej. Skål hörni. Jag tänkte inte ens på det, vad sjukt. Och nu kommer solen. Ska vi gå ut? Ja, låt oss göra det. Jag tror inte att jag anpassar mig på ett skadligt sätt. Han är inte mitt ansvar. Nej. Och det var då jag började Det var skönt. skita i det. Så här, innan hade jag ju haft panik av att ni är här nu. Och han skiter i det. Ja. Men jag bara, nej men han är en egen person. Ja, och gud vad skönt för dig att du känner så. För det där tänker jag ofta på mig själv. För jag är en sån som gör så, alltså med min kille och med andra runt mig. Att jag tar så mycket ansvar över hur de är. Ja. Och att jag då måste lösa det här på något. Precis. Eller du vet. Och jag har ju varit sån Ja. jättemycket. Tills man bara så, vet du är en egen person. Ja, han är som han, alltså han, det är inte mitt ansvar liksom. Det är väldigt kul att kunna prata med hans ex om honom för att det är så här. Ja, jag är ju då tillsammans med honom fortfarande. Ja, de är verkligen så. Vad skönt att man... Ja, men då sa jag så här till Erika nu. Jag bara, Erika, sista chansen nu innan jag blir gravid. Alltså, nu har du, jag vet inte om jag ska komma efteråt bara. Jag vill ju vara när jag inte ska få vara med honom. Men både Katrin och Erika säger så här, han är världens bästa pappa. Och han är fantastisk när han är fantastisk. Och eftersom jag har lyckats hitta ett sätt att bara ta del av det fantastiska. Ja. Då är det, jag känner mig trygg med mitt val av man. Ja, och nu ska vi inte göra slut, men en otroligt bra person att göra slut med. Ja, det tror jag med. Ja, gud, det ser du ju. Det ska man verkligen tänka på. Alltså hur är pappan om i en separation? Alltså alla är ju härliga när livet är Säger toppen. man inte något sånt? Finns det inte något sånt? Jo. Man ska vara tillsammans med någon som man Som är bra. kan exakt. Ja. Alltså för att det är ett sånt kvitto. Så tänker jag med min Verkligen. kille också. Om vi skulle göra slut. Ja. Om vi skulle ha barn och så. Han hade varit världens bästa idé. Det är så viktigt. Och det har man ju verkligen ett kvitto på att han är en fantastisk. Alltså jag ser ju om vi skulle göra slut skulle jag ändå sitta här
med Katrin Ja, och Erika gud, ja. och hans nya tjej. Men inte det också lite kul? Jo. Ni är så många, det är så stor familj, vad trevligt. Det är jättefantastisk släkt alltså. Jaha, hur går det här Nej, men det går ganska bra för husfrun? för husfrun här. Jag håller på med en liten köttabit här då. Är det så här det ser ut? Avokadobit och Ja, men de där jävla fucking avokadorna är ju alltid ett... Det är ju, tycker jag, det är väl livets största mysterium. Ja, liksom. livets största lotteri också. Ja, men det är ett man lotteri bara, alltså. blir det bra idag Och så blir man så här, man vill inte bjuda någon på en avokado som inte... Nej, men de här ser fina ut allihopa nu. Det är gött. Alltså min kille han älskar ju också kött. Och Ja. han kollar ju alltid på Bingo. Och Gör han det? är så... Han Gör bara, det? så, nej alltså du fattar inte hur mycket han älskar det. Han bara, du måste få in i dagens avsnitt att jag verkligen älskar honom. Nej, vad gullig och glad jag blir. Ja. Visst. Nu Krippa har jag sagt. Ja. Men gud, nu har vi snart nu alla har vi alla. fruar på plats. Men du vill inte ha En lite samlade. bubbel? Vill du ta lite ett glas? lite senare. Ja, men nu när du ändå är här. Det är så sällan du kommer hit, Katrin. Ja, jag vill också ha en modern familj. Gud, jag känner att jag har ett tråkigt liv nu. Känner du inte det, Elin? Där sitter vi i varsin lägenhet. Ska vi inte också börja liksom modernisera oss? Börja ringa upp lite ex. Ja, är det någon som är öppen för att ha liksom... Annars måste vi dumpa dem vi har. Ja, det Ja, är men det. precis. Du får utmana Ja, men ni har liksom kul. Även om det är stökigt så är det ju kul. Ja. Skål! Ja, skål. Fan vad trevligt alltså. Alltså Jag har haft så jättetrevligt. mysigt med dig då. Jag har haft också Jag tycker så du är väldigt trevligt. duktig på det du gör. Tycker du det? Ja, men det är du verkligen. Tycker jag med. Det måste jag säga, för det är inte... Alltså, snälla, jag har varit i den här branschen sedan 1900... 97. Exakt! Jajamän. Och nästa gång, då får vi gästa ditt badrumsskåp. Gärna. Och då blir det mer beauty. Jag ska sänka kraven. På Jag dig har själv. haft lite prestationsångest. Har du? Ja, inte jag. Så gud, jag måste fylla upp Jag inte han. mina favoriter. Och är det här verkligen mina favoriter? Ja, jag fattar. Nej, du ska bara skita i det. Ja, jag kommer det. Från oss alla till er alla. Exakt. En riktigt trevlig sommar. Ja, trevlig sommar hörni. Tack för att ni har tittat. Till mitt badrumsskåp. Exakt. Puss!